Hej, välkomna till mitt arbetsrum. Jag tänkte prata lite om de resultaten jag fick från senaste bränningen som anknyter till de filmer som finns ute på YouTube där jag beskickar, sprutglaserar och råglaserar. Så får ni också chansen att se min utställning till Blås och Knåda, hur den ser ut just nu här i arbetsrummet. Jag har ställt upp det på det här bordet, jag tänkte visa bordet som det är. Jag har lagt en grundläggande färg på bara för att känna av vilken färg jag ska ha och så vidare. Och så nu jobbar jag med hur kompositionerna ska se ut och vilka saker som ska vara med helt enkelt. Men jag tror jag är ganska långt gången i den processen. Men låt oss hoppa på de olika sakerna. Den här pärlan längst bak är ett fat som jag beskickade för. Kanske till och med precis den jag beskickade, det vet jag inte på filmen. Jag gjorde 4 stycken av de här. Och la på en ganska alldaglig glasyr till synes. En oinsmickrande glasyr som jag uppskattar väldigt mycket för den ger mycket plats åt själva form och formgivningen. Men ett litet, litet liv i ytan har ni som ni ser med de här gula prickarna och vad ska vi kalla grön, svarta, större fläckarna då. Det är en väldigt enkel glasyr det här, det är ju bara en blålera och glasyren brukar kallas för kaki i vanliga fall, men det finns många andra namn som brukar användas som tesche och så vidare. Mycket handlar om bränningsförloppet då, men i det bränningsförloppet som jag gör nu så får den här ganska snälla bruna färgen med en lätt ton av rött i sig. Och sen de här gula fläckarna där järnprickar kommer upp då i glasyren. Det kommer troligen av att jag har knådat in sand i den här leran. Botten ska rengöras lite till och sen så är den här prima. Jag tror den blir perfekt för utställningen. Bredvid den så står det här fatet som jag sprutglaserade. Jag har en vit glasyr som släpper igenom små järnprickar ifrån leran. Och återigen en glasyr som är lite tillbakahållen för att just låta formen tala. Jag gillar den här yttre profilen på den här som skiljer sig ganska mycket från mina andra former i utställningen som alla står på fot då. Nu pratar jag främst om faten. Så den har en given plats helt enkelt i det sammanhanget. Känner jag. Det var det. Sen så råglaserade jag och angoberade de olika fat. Och jag gillar hur glasyren blev. Den blev väldigt fin. Här ser man faktiskt en liten järnprick som har kommit ut och då ser man faktiskt vad mer järn skulle göra den här glasyren. Precis i ytterkanten av det så ser ni hur den färgade grönare och det är precis vad som händer. När man blandar i mer järn i så kommer det bli en grönare ton i den här glasyren. Och på samma sätt om man tog mindre järn i så skulle det bli klarare och kanske till och med få en nyans av blått om man gör rätt bränningsschema på den. Men jag gillar hur glasyren blev väldigt mycket som jag sa där kanske. Den har fått den här lite, vad ska man säga, apelsinskinsartade ytan som pärlar sig något sådär. Och en fin rostbrun färg där den är tunn. Ja, och en lätt fet känsla i ytan. Så det tycker jag om. Däremot tycker jag inte om hur själva angoben har blivit på insidan. Jag tycker att den skär lite för hårt mot leran och då blir liksom formgivningen får stå tillbaka lite grann och det vill jag inte riktigt ha i den här utställningen. Däremot har vi en väldigt fin glasyreffekt här i botten. Den här, vi ser om vi kan få skärpa på det. Och man kanske kan uppleva det att den har en lätt rosa fläck i botten här. Någonting jag har jobbat med tidigare men det är bara en slump att den har kommit fram här då. Det kanske jag pratar mer om någon annan gång. När vi ändå pratar om bränningsschema och så kan jag passa på att visa just dragringarna från den här bränningen. Vi kan börja med att visa en tidigare bränning som jag brände åt min fru. Det är en lätt reduktion skulle jag säga. Och sen en oxidation på slutet. Och ni ser att leran är grå så att säga. Den hade varit gulaktig annars. Vilket tyder då på en reduktion. Men den är inte speciellt stark. Däremot ifrån den här bränningen ser ni hur den har blivit. Och det här är efter lite oxidation så den har fått en lätt röd ton i sig. Men den stora skillnaden ser man på insidan. Om jag jämför de två insidorna så ser ni graden av reduktion rent konkret då.
Den har tydligt en gråare färg i den högre, en grafitgrå färg. Vilket tyder på en, ja, en mellanhård reduktion kan vi väl säga. Mycket möjligt att reducera hårdare och man kan också reducera mycket mindre som jag kan, som ni ser i den vänstra av de här alternativen. Och resultaten blir ju olika såklart. Mm. Bra. För er som inte vet vad en dragring är, det kanske jag kan säga, så ni ser att det är en rund form så här. Och jag ställer dem synligt in i ugnen. Och när jag tror att bränningen börjar närma sig och vara klar, då stoppar jag in en järnstång i ugnen och så fiskar jag ut dem här. Sen låter jag dem snabbt kylas av i snön som ligger här utanför just nu då. Och så tittar jag på glasyren. Och är den blank och fin så är det klart helt enkelt. Så man kan säga att det är en väldigt, väldigt billig kägla. Däremot måste man ju kunna få ut dem ur ugnen så att käglarna har ju sin egen funktion. Oj. Tack så mycket för idag.